Martin Beck. Hej, Stellan Wobland. Alla försöker att samla sig och förstå vad som har hänt. Medan vissa snortar upp sitt kokain så mördar småkillarna som skaffar fram det. Han var en av dina killar. Du skulle ha skyddat honom. Vet du någonting som jag inte vet? Visst jag ser snutkola. Vad ser du då? Som ni förstår så får den här utredningen under inga som helst omständigheter äventyras. Hvor langt har egentlig en dedikert infiltratør villig til å gå for sin utredning? Skripp! Våpnet! Martin? Ja? Det her er vel verdt en skratt, va?